Hallå allesammans och välkomna till ännu en boss run här på powergame.se. Förra gången så tog jag med an dansaren av Boreal Valley. Den här gången så ska jag ta med an en sköld. Ja, jag menar bokstavligt talat, det är en stor tank. Alltså det är typ bästa sättet att beskriva den. Det är en kille i en väldigt, väldigt stor rustning och... Han är extremt jobbig, skulle jag vilja påstå. Definitivt en av de jobbigare bossarna. Det känns som jag säger så här ganska ofta egentligen. Jag säger att någonting är jättejobbigt, men så brukar det gå bra i slutändan. Fast det kan ju för sig vara för att alltså första gången jag spelade igenom spelet, då gick ju inte saker lika lyckat, om man säger så. Den här tyckte jag var lite dryg, faktiskt, på tal om inte lyckat. Så, vi prövar den taktiken istället. Precis, kan man inte försvara? Attackera! Det är också en metod. Här har vi en liten genväg som jag har låst upp nu sedan tidigare. Hoppas att detta ska ge en viss effekt. Nej, men som jag sa, det är en stor gigantisk sköld som jag ska möta. Det är en snubbe i en fet rustning och... Han har väldigt starka elektriska attacker. Kan vara en bra tips att tänka på där. Så om ni har skydd mot elektricitet och physical damage så är det definitivt rekommendation. Jag vill tro att jag har nödvändigtvis inte jättemycket just för lightning på mig as we speak, men jag har jag har en bra rustning och jag har ett grymt vapen som jag hoppas kommer kunna göra en del damage. Och utöver damage så har jag dessutom en specialförmåga på mitt vapen som jag tänkte att jag skulle demonstrera här. Japp! In we go! Kör vi! Dragon Slayer Armor. Han är absolut lättast. Ouch! Han är lättast att skada bakifrån. Ingen punkt. Ja. Vara bakom honom är absolut rekommendation. Men då ska man lyckas med det konststycket också. Det är liksom... Den där AI-attacken hade jag fullständigt glömt bort. Som sagt, det är mycket skada. Wow. Okej, kan du så kan väl jag. Det underlättar alltså om jag får ställa mig upp. Nej! I got beat. Det var olycksamt. Se om jag har någon sköld som fixar den där lightning bättre. För det är ju brutalt ont. Den skadan är ju fruktansvärd. Man kan nog rolla ganska bra mot honom, tror jag. Men jag är så fruktansvärt dålig på att rolla, så jag tänker inte ens försöka. För mig, yes, där har vi. Och så vill jag ha mer liv. Så där. Perfekt. Det är andra bossen som besegrar mig i den här bossrunden. Alltså det blir ju svårare och svårare. Det kan jag ju liksom bara erkänna.
Det är inte på något sätt lätt, men jag försöker göra så gott jag kan. Nästa gång så tänker jag skjutsa ner den där. Så. Det var betydligt bättre. Precis, vi skickar ner den här gången. Ifall det skulle vara så att jag dör igen. För då kan jag skippa de där två finorna och springa rakt upp i hissen. Det är så här lite små trick man får liksom ha för sig. Och inte för att vara sån nu, men jag tappade ganska mycket där av mina själar också. Så i ärlighetens namn så kan jag inte säga att jag bryr mig jättemycket om jag skulle dö nu igen utan att plocka upp dem. Visst, det är klart det är en trevlig bonus, men absolut inget som är livsnödvändigt. Däremot, det är betydligt mer livsnödvändigt som sagt att jag kan hantera lightningsskadan som penetrerar min sköld. Det är kritiskt skulle jag snarare säga för min överlevnad. Yes. Nu är det dags igen. Det finns alltid möjligheten att ta assistans. Jag har ju inte använt en enda sådan. Förutom Katarina som var obligatorisk där. Men det finns liksom medhjälpare som man kan kalla fram för extra assistans. Okej, nu är de ändå ligger här. Okej, då ser jag. Norm. Dragon's Lair med det. Inget. Just ja. Viktig detalj. Man kan bli utnockad. Jätteviktig detalj skulle jag säga. Det är gärna ingenting man vill åka ut för. Vi är utnockad så gör vi det mål. Så. Och så de där som skjuter, det är också så här frukt. En förhoppning jag har, det är ju att han faktiskt ska själv trilla utanför. Det är ganska snällt. Men det är väl för mycket att begära. Nu vill jag inte chansa på någonting. Yes! Yahoo! Hej bättre! Varför kunde jag inte gjort det där första gången? Det har varit mycket mer imponerande och roligt att titta på. Nu fick jag leva med en förlust. Nåväl, vad har vi min kära Bonfire där framme? Ja, det kunde jag varit mycket värre. Jag kunde dött betydligt fler gånger, så jag får leva med en def på den här bossen. Nåväl, det kunde gått mycket, mycket sämre. Jag heter Anders Sandberg och du har kollat på powergamer.se.
www.bossrun.se.